Nu kan bröllop, dop och konfirmationer och begravningar hållas som vanligt under våren med goda villkor för våra medlemmar i Svenska kyrkan. Vi lyckades få arbetsgivaren att ändra sig och gå med på medlemmarnas förslag. Vi har fått igenom det vi ville när det gäller lön och villkor för våra medlemmar. Det här visar att facklig kamp lönar sig. Det visar också att tillsammans är vi starka. Vi vet att våra medlemmar gör ett mycket viktigt socialt arbete. De berättar om resor de gör tillsammans med äldre, samtal med människor i livets slutskede och stöd till flyktingar. Då känns det extra bra att vi nu har ett avtal på plats som stöttar detta viktiga arbete.